Välkommen till Frihetsmorgon. Ja, äntligen agerar SD. Eller är det bara på låtsas? Och Elon Musk har fått uppdraget att rensa i träsket i Washington. Eh, kommer det här att påverka även svenska politiker och rensning av olika slöserier där? Ja, Viktor. Eh, det kommer vi komma fram till, men vi börjar med Grand Slam för Trump. Nu har han även säkrat representanthuset. Ja, alltså det var ju ganska givet att han skulle göra det faktiskt. Men nu är det ju definitivt i alla fall. De har fått sin majoritet där. Sist jag kollade så tror det var ungefär 218 mandat av de här 435 som de har. Allting talar ju för att det skulle bli för att så skulle bli fallet, men det är ju först nu som det verkligen är helt bekräftat och då är det ju republikanerna som kommer att dominera hela kongressen, både senaten, representanthuset och så också presidentposten. Så det känns som att det Ja, det, det kommer bli goda förutsättningar för Trump att kunna få igenom mycket av sin politik. Så länge som han inte blir huggen i ryggen allt för, i allt för stor utsträckning av sina egna politiker. Och han utökar nu kriget mot woke-rörelsen och här kommer nästa slag att eh, falla. Ja, alltså i stort sett hela USA, eller västvärlden i stort sett, har ju blivit ansatt av den här woke-rörelsen. Radikal politisk korrekthet, eh, jämställdhet, mångfald och allt vad det nu innebär. Och det gäller också den amerikanska militären där vi har sett att man till och med ska ha offrat kompetens till förmån för det här med politisk korrekthet. Och det ska ha tagit sig uttryck bland annat i det här huvudstupa återtåget från Afghanistan 2021. Och nu ska man ju se över alla de militärer som, som sitter på höga poster, alla generaler och så. Och är det personer som inte uppfyller det här med kompetens så ska de bort helt enkelt. Och alla som var inblandade i uttåget från Afghanistan de förväntas avgå samma dag som Trump svär in den 20 januari. Ja och det här att patriarkatet måste tillbaka det gjorde ju Alexander Söderberg och jag en film om igår. Eh, han rensar ju nu ordentligt eh, Trump. Eh, och du gjorde en väldigt intressant ledare om att woke-ideologin kommer att utrotas. Mm. Ja men vi ser ju det också att eh, alltså, sa, i samma stund som den börjar, har börjat visa sig väldigt tydligt, vilket vi har sett de senaste åren, så börjar folk rygga tillbaka. Och det är framförallt det här när vi ser eh, bio, alltså män, eller transkvinnor vad man nu ska kalla dem, som vill tävla i damsporter. Det är ju det som framförallt har triggat igång folk och fått folk att få nog av det här. Sen också att... Eh, det körs ner i halsen på folk hela tiden i både filmer och spel och allting. Jag har ju sett alltså vissa exempel nu på hur det har, har, verkligen har spårat ur fullkomligt. Bland annat det här senaste fantasyspelet Dragon Age. En serie som jag själv också har följt sedan 2009. Då har de till och med pressat in en diskussion om hur man, hur man ska agera när man felkönar någon. Eller, och det är någon karaktär som benämner sig själv som icke-binär. Och det här var från en spelstudie som jag har tyckt jättemycket om tidigare, men nu känner jag verkligen bara... Uh, alltså, jag, jag... Ja. Nej, alltså det, det har lett till att jag bojkottar verkligen sådana här som verkligen säljer ut sig fullständigt till polisk korrekthet. Go woke, go broke helt enkelt. Det finns ju en anledning att man har det uttrycket. Mm, verkligen. Och eh, nu händer det. Det här uppdraget får mask av Trump. Ja, det pratades ju om att Elon Musk skulle ingå i Trumps regering och det känns väl precis som representanthuset känns det ganska givet. Men nu har vi ju det svart på vitt att han kommer att ingå i administrationen. Och tillsammans med Vivek Ramaswamy som också är en politiskt inkorrekt aktör så kommer de att driva den här helt nya myndigheten Department of Government Efficiency som ska granska det enorma myndighetslöseriet och spara in miljontals eller miljarder eller kanske till och med triljoner dollar åt de amerikanska skattebetalarna. Och det här gjorde vi en film om igår. För Sverige skulle ju också behöva Masks nya myndighet. Ja men verkligen. Och det är, det är någonting som vi kommer att ha anledning att återkomma till löpande med alla slöserier och så. Och det finns så massor med exempel som vi skulle kunna dra in på. Så ta se, gärna se gärna den filmen om du vill se vad det vi pratar om och vilka exempel vi tar upp. Mm, och eh, vi kan väl också be dem som lyssnar gärna dra upp alla exempel på skatteslöserier. Eh, därför att det är ju en hel lång lista. Och eh, även om Leif Östling gör det han kan på den här fronten eh, så behövs det ju många, många mer, fler som säger ifrån. Mm. Ja, en bra början det är ju helt enkelt att folk blir varse hur mycket de faktiskt betalar i skatt och var alla pengar landar någonstans. Ja. Eh, mardrömsuppgiften läckt fuskade Harris, vilket vi också gjorde en film om igår. Ja, det var Torbjörn som gjorde en väldigt bra granskning av eh, kartan eh, som visade hur folk hade röstat i det amerikanska presidentvalet. Och då såg vi ju klart och tydligt att eh, eh, distrikt där eh, dem, alltså de enda distrikt där Demokraterna verkligen vann, där de fick, alltså där, ja, där, det var de som fick den här majoriteten om man ska säga. Det är också samma områden där man inte har krävt identitetshandlingar för att få rösta. Och det vet vi också att det här är ju en strategi som de har använt att möjliggöra för illegala migranter att kunna rösta utan att man ska kräva id-handlingar och så vidare. För de är ju regel lojala mot demokraterna, så lovar de guld och gröna skogar. Mm. Så nu är det väldigt uppenbart? Det är väldigt talande i alla fall, Eller jag skulle säga att det är... Det, det, det ser ut så ut i alla fall, verkligen, att det är, när, man ser, när man drar sträcken mellan här så ser man ju klart och tydligt i alla fall. Mm. Eh, Trump har ju haft, eh, blivit gratulerad av många och haft samtal med många då, statsledare runt om i världen. Men Kristersson eh, har inte blivit kontaktad ännu. Nej, och jag tycker det är, det är ganska roligt med tanke på att Kristersson, eh, alltså han är som en eh, Stolt, en liten hund som skäller mycket så fort husse eller matte står bredvid och sen när han står själv så vet han inte var han ska ta vägen. Och han har ju fjäskat otroligt mycket för USA. Jag tyckte man såg det när Sverige tog sig in i NATO till exempel, där han var i kongressen och stod och verkligen såg så otroligt självbelåten ut när Joe Biden uppmärksammade honom. Men Trump har ju pratat med alla statsledare i Norden. Han pratade med Danmark som hette Fredriksen redan förra, förra veckan. Eh, ska vi se jag kommer inte ihåg namnet på den norska sta, eh, statsministern. Men han pratade med, ska också prata med, jag tror Alexander Stubb som är Finlands president. Eh, ja, alltså tio, nu tidigare i måndags, men ingen har pratat med Kristersson ännu. Och det tycker jag också Magdalena Andersson är väldigt anmärkningsvärt och det gör man ju med hänvisning till att Sverige är det största landet i, i Norden. Befolkningsmässigt och eh, alltså ytmässigt. Men nu börjar, alltså i och med att det är mycket som börjar rämna nu. Jag såg ju bland annat att Reuters skrev ju att Sveriges roll som liberal bastion håller på att falla. Det, det känns som att de har kvar den här grandiosa självbilden som inte riktigt någon annan i världen delar. Nej, mm, eh, det är faktiskt rätt åt honom. Eh, vi ska gå tillbaka till Elon Musk. Han hamnar i en strid med en president. Vilket land och vad det här? Vad handlar det här om? Ja, det är ju inte USA som man kanske kan tro, utan det här är ju Italien där Musk har börjat. Alltså, han hyllas ju verkligen bland annat av premiärminister Giorgia Meloni. Nu har man ju en domstol valt att stoppa de här försöken att skicka migranter till Albanien istället för att man ska husera dem i Italien. Och det har ju Musk kommenterat och sagt att eh, Italien saknar demokrati när man går över huvudet på folket på det här sättet. Och det har ju fått president Sergio Mattarella att gå i taket och säga att man ska respektera Italiens suveränitet och att Italien har koll på att följa sin egen konstitution. Och så vidare. Han nämner inte Musk vid namn, men det är tydligt att det, han är väldigt uppretad över att Mask har uttalat sig. Mm, men och det är inte bara Mask som har uttalat sig, utan även vår fantastiska Eva Vladimirok. Exakt. Och hon skrev till och med på italienska och jag tror Musk har inte kommenterat Mattarellas uttalande. Men i och med det faktum att han delar vidare hennes inlägg, det talar ju för ändå att han, alltså, han, han backar inte precis. Mm, nej, det är jätte, jättebra. Det kommer att bli räfs och rättar ting även på den fronten. Eh, apropå som sagt eh, X, eh, tidningsjätten flyr X. Motiveringen får internet att gapskratta. Ah, det handlar om The Guardian. Ja, men precis. Det är ju en av Storbritanniens absolut största tidningar tillsammans med bland annat The Independent och The Telegraph och så vidare. Och de, eh, på grund av att de inte fick sin vilja igenom i det amerikanska presidentvalet, för de, de är ju inte nöjda alls med att Trump vann, då anser de att Ja, men det är en sån toxisk miljö på X och eh, det är så mycket högerextrema konspirationsteorier som sprids där. Så att då väljer vi att eh, lämna för att vi känner inte att vi får ut någon värde av det. Men det är ju många som, anser, som inte köper utan all, alla sitter och bara och skrattar åt dem. Det är, det är många som går ut och säger att ja, jag ska lämna X nu. Ja, men bra, gör det. Ingen bryr sig. Det, det är det svaret som de får från alla personer. Och, eh, Anledningen, den, det som jag tror egentligen är den egentliga anledningen till att The Guardian lämnar, det är ju för att vi har ju sett att X dominerar ju som nyhetskälla i Storbritannien, i USA, i Brasilien och även på andra håll. Och det då innebär ju att de är i praktiken en konkurrent till The Guardian. Och då är ju frågan om The Guardian vill vara med och bidra till det där och eventuellt dra trafik och se till att folk går in på X och kanske till och med börjar läsa andra delar som öppet ifrågasätter det de säger. Det, jag, jag tror att det är det det handlar om egentligen. Mm. Eh, till skillnad från Jeff Bezos som faktiskt har lite lite mera mjukare framtoning och liksom ä, ändrar sig här eh, i USA då. då. Ja, ja, vi får se. Det är väl, jag tror att det handlar väl lite mer om en omvändelse under galgen eller så som man brukar kalla det. Mm. Du, dollarn har ju ökat väldigt mycket efter att Trump blev vald. Men även bitcoin är nu lika stor som en legendarisk oljefond. Mm. Ja, vi såg ju det hur den verkligen totalt sköt i höjden, alltså direkt efter valet och eh, det har ju lett till att den är ju större än till och med den norska oljefonden, vilket ju säger en hel del att alltså, den är ju helt enorm. Och det här är ju någonting som är jättepositivt som alltså, det är bitcoin jag kan inte säga att jag är någon expert på kryptovalutor, men det jag vet i alla fall är att det här är ju någonting som centralbanker, Federal Reserve och liknande avskyr på grund av att den står utanför deras kontroll. Mm. Så grattis alla som äger bitcoin, kan vi ju säga. Mm. Och är det så att några av er som gör det vill donera till nytt, så får ni gärna göra det. Vi behöver varenda krona. Saudiarabiens prins talar ut kollektivt folkmord. Ja, det är ju bland annat det som sker på Gazaremsan som han uttalar sig om. Och det är ju rätt intressant det som Saudi har ju traditionellt varit, kan man säga, all, en av USAs främsta allierade i Mellanöstern tillsammans med Israel. Och de har ju varit lite mer försiktiga med att uttala sig och kritisera Israel. Men nu när en av deras högsta ledare går ut och säger det där så visar det att, ja, det är, alltså det, det är någonting som håller på att skifta det här det här sker ju samtidigt också som Saudi och Iran har återupprättat kontakten efter att tidigare ha varit dödsfiender. Mm, det är väldigt spännande att följa även där. Nu ska vi gå över till inrikespolitik. Nu agerar SD, men är det på riktigt? Ja, du tänker på den här artikeln, alltså artikeln om Åkessons hårda ord mot regeringen. Jajamän, ja, vad ska man säga? Den... Det där är en debat, baserat på en debattartikel som Åkesson och Ludvig Aspling, migrationspolitiska talismännen, eh, skrev. Och där anklagar de regeringen för att inte våga göra de saker som krävs för att man ska få till en förändring i invandringspolitiken, åtminstone på EU-nivå. Och det kan... När SD gör sina utspel så känns det som att man står och väger lite. Och ena sidan så vet vi om att det är mycket som har fått passera under deras tid som samarbetsparti till tidigare regeringen. Men samtidigt också så, ja, så känns det att man kan ibland unna sig faktiskt att känna en genuin förhoppning att de vill eh, faktiskt få till en förändring och att eh, de kanske börjar tuffa till sig lite nu när det börjar pratas mer och mer om att de ska faktiskt kunna ingå i regeringen och de ska inte bara sitta med som någon tacksam, ja, utstött person som plötsligt får en högt uppsatt position in, <går> i finrummen. Mm, jag, jag hoppas verkligen att de står på sig där, för det är jätteviktigt. Vi går över till filmen regeringens nya drag, hundratals miljoner till klimathotet. Mm. Ja, det är ju bara en av flera stora satsningar, på tal om det här med skatteslöserier. Att så ska man skänka iväg en massa skattepengar till olika former av klimatfonder, klimatsatsningar och... Ja, det, alltså det, det, det känns som vanligt att det finns ju ingen gräns när det gäller just det slukhålet. Tidigare så var det alltid med invandringspolitiken som kändes att där fanns det inga begränsningar. Men nu känns det mer och mer som att det här med klimatet börjar, börjar ta den platsen som den, det största slukhålet. När vi ibland sett vad Norfolk har kostat, den här besattheten av att bygga ut vindkraften och allting som egentligen inte ger några no summor eller några pengar utan snarare tar massor med skattepengar. Mm. Och eh, apropå temat 30 års medlemskap. Detta fick svenskarna. Ja, det är ju 30 års medlemskap i EU för igår var ju exakt år, årsdagen av eh, omröstningen där eh, Sverige gick med i EU och det var ju en väldigt jämn folkomröstning. Jag antar att du var en av dem som röstade då? Ja, det var jag. Ja. Men jag kommer inte ihåg vad jag röstade för. Jag är antagligen för. Ja. Det är ingenting du skulle våga, erkän våga erkänna idag. <laughs> nej, nej, det är i alla fall någonting jag verkligen ångrar idag. Ja. Nej men det är ju det, alltså det som jag tror att många såldes in inför och som Alternativ för Sverige också uppmärksammade. Det var ju att det, politikerna lovade både det ena och det andra och de, de anklagades också för att ha vilselett svenskarna. Jag tror att mycket fokus då låg på att det här skulle bli en större integrering i det europeiska samarbetet, det skulle underlätta handel, vår ekonomi skulle bli så mycket bättre och det skedde ju kort efter att vi hade kommit ur den här finanskrisen 1991. Samt också att det skulle bli lättare för folk att kunna åka på sina solsemestrar till Spanien och Grekland och allt det där. Mm. Men det vi har fått nu det är ju en överstat som tampas med korruption, lobbygrupper som jobbar långt ifrån folket, och folket känner ju inte att de har någonting att påverka eller se till om. Vi har ju sett till exempel hur lågt valdeltagandet är i EU-valet jämfört med riksdagsvalet till exempel. Vi har i alla fall en minister som erkänner ett misstag och det är nu betalar vi priset för barnen. Ja. Och det är ju, det är ju den här besattheten av digitalisering som nu har slagit tillbaka som skolminister Lotta Edholm erkänner. Och nu ska man försöka vända den här utvecklingen men det är några som redan har fått betala priset, det är som sagt barn, elever, när man har gått över allt för mycket till det digitala. Mm, och att paddor infördes väldigt tidigt, i allt för ung ålder. Eh, Sverige dock först i världen med en unik hälsoutmärkelse. Ja, första rökfria, eller alltså vad kan man säga, första rökfria vad kan man säga, generation. Det är, man ser, jag tror att det är var, var det ungdomar under 16 år som röker rekordlite. Och det, det förklaras väl dels också med att det, folk har gått över till snus, men det är ändå alltså väldigt anmärkningsvärt att det är svenskar. Och man pratar ju till, delar ju till och med upp det mellan svenskar och invandrare, där invandrare röker i större utsträckning än vad svenskar gör. Mm, väldigt, väldigt positivt. Jag tror att det är ungefär 6 av ja, Sveriges befolkning som röker. Mm. Och det är ändå också en låg siffra, tack och lov. Eh, en annan god nyhet, så ställer sig Försvarsmakten till stoppade vindkraftsparkerna. Ja, regeringen beslutade att man skulle stoppa de här vindkraftsparkerna som, med hänvisning till att det skulle sabotera för försvarsmakten och det har ju fått klimatalarmister att gå i taket och säga att det saboterar för den här gröna omställningen. Men försvaret, ja, jag tycker det är ändå bra att de går ut och säger där att det var ett modigt och bra beslut som regeringen fattade. Mm, så det ska vi ge dem en eloge för. En sista utrikesnyhet. Överlevde USAs tortyrfängelse och får upprättelse. Ja, det var de här som satt i Abu Ghraib, det ökända fängelset i Bagdad under USAs ockupation. Det är där vi har sett de här fruktansvärda bilderna på folk som står med huvor och kablar och nakna blir, alltså misshandlade av amerikansk militärpersonal. Det är ju tre av dem som satt där som nu till slut har, har tillerkänts gemensam, ett gemensamt skadestånd på ungefär en halv miljard kronor. Det är dock inte den amerikanska staten utan det är ett privat företag, Kakel, CIC, CACI, CIC, som betalar det. Och det är för att de ska ha varit inblandade där och bland annat instruerat den här militärpolisen för hur de skulle misshandla och tortera fångar. Ja, en riktig rysare. Jag hoppas det aldrig sker igen. Jag tror nog att det sker igen och jag tror, det, alltså jag tror det sker just här och nu faktiskt. På, I såväl det som kontrolleras av USA Även det som kontrolleras sannolikt av Ukraina, Ryssland, Israel, Kina. Jag tror att det förekommer på alla möjliga håll och platser. Det som jag tycker är intressant här är ju ändå att det här utmanar ändå den här bilden som många kanske har av USA som den fria världens försvarare, demokratins garant och så vidare. Att det är det som gör att det är legitimt att backa upp dem när man, ja, gentemot Ryssland till exempel. Men där ser vi ju klart och tydligt att USA har ju väldigt mycket på sitt samvete och att de har möjliggjort och tillåtit sådana saker att ske. Mm. Men att de ändå fick skadestånd nu efter väldigt mycket om och men, det var ja. ju positivt. Det är det vi ska se som positivt och så, men det ska ju som sagt, jag tycker att, det är viktigt att komma ihåg sagt att det här utmanar ju verkligen USAs bild verkligen av det, alltså hur de agerar. Mm, och det får bli slutorden i dagens sändning. Tack mm. så hemskt mycket Viktor och tack till dig som har lyssnat. För att få det senaste, gå hela tiden in på frihetsnytt.se och för extra intressant material, se på Rumble. Tack.